Det är lite tufft att vara sist på dagen. Ja, när alla men sagt, du ser, det är ändå jättemånga bra. Kvar. Ja. Så att jag låtsas som att jag är först på dagen istället då, om det är okej för er. Och så kör jag min grej, fast det är lite upprepning på vad som har sagts tidigare här då. Där ser jag min bild. Den digitala tillvaron sträcker sig från individens perspektiv till ett globalt perspektiv. Och jag har utgått ifrån ett aktörsperspektiv idag. Där aktörerna för mig då är både individer, organisationer och samhället i stort. Och jag har en mental bild för hur jag ser på det här då, som jag tänker att jag ska försöka dela med er. Och jag ser det som ett klot. Nu är inte jag så duktig på att fixa bilder, men jag har försökt få till Digidel-loggan där som en liten rund form då. Och så tänker jag mig att det här klotet, det kan man snurra på, man kan vrida på det. Och beroende på hur man vrider det så kommer man se olika frågor. En fråga kommer upp och en annan så kommer ju vara dold för mig när jag vrider det här klotet. Men de är fortfarande del av samma klot. Alltså saker och ting hänger ihop. Det är inte separata eller enskilda frågor. Och det är så jag försöker se verkligheten. Nu ska vi se, vad bläddrar jag på för någon? Så, bra. Tänker jag berätta om Erik. Erik närmar sig pensionen och han har i hela sitt yrkesverksamma liv varit bilmekaniker. Till att börja med faktiskt på Rolls-Royce märkesverkstad i London. Och sen på senare år på Volvo i Upplands Väsby. Och han beklagar sig över att han med sina bristfälliga datorkunskaper inte klarar att göra service på nyare bilar. För de förutsätter ju faktiskt en uppkoppling mot dator. Och kunskaper om de programmen som behövs. Och han har varit tvungen att överlåta de här arbetsuppgifterna på yngre kollegor. Han kan alltså inte längre serva bilar som är det han har gjort i hela sitt liv. Det kan man kalla en form av utanförskap. Och förra veckan så åkte jag taxi med Peter. En medelålders man i en mellansvensk stad. Vi småpratade lite på min väg till tåget. Peter, han är gift och hans hustru är lärare och har en dator hemma som hon använder en liten stund varje dag. Men Peter själv, han har faktiskt aldrig använt den. Han vet inte ens hur man gör. Han har aldrig behövt ansöka om något eller fylla i en blankett på nätet. Han sköter hushållsekonomin. Och han betalar räkningarna med giroblanketter som postas i kuvertet. Och han har varken tid eller lust att lära sig internet. För han ser inget område idag som skulle locka honom. Hans stora intresse är trädgården och gå ut och arbeta med någonting praktiskt när han har slutat sitt skift. Men i taxin sitter en GPS där vi följer vår färdväg. Och en dator som lägger upp nästa körning. En betalterminal så jag kan betala min resa med kort. Och så har han en mobiltelefon så att han kan kommunicera med taxinavigeringen och sina kunder. Och då frågar jag honom, men är inte du ändå en del av det digitala samhället när du sitter här och kör? Och han svarar, nej, det är inte jag. För det är andra som hela tiden trycker ut informationen till mig. Jag behöver bara trycka på några knappar. Viola är 78 år, uppväxt på landet under knappa förhållanden och med en kort skolgång. Maken är akademiker och de har båda inrättat sitt liv efter dessa olikheter. Idag är Viola som sköter det mesta eftersom maken är dålig. Bland annat får han sina mediciner färdigpackade från apoteket och det betyder att de inte längre har några askar att läsa på. Så för att själva kunna läsa mer om medicinerna som han får så hänvisas de till internet. De vill också förändra sin boendesituation från ett alldeles för stort hus till en anpassad bostad. De har under de senaste åren köat för seniorboende. Bostadsbolaget sålde sitt seniorboende till Bostads AB Dombron. Och för att få flytta över kötiden de har till Dombron så behövs en e-postadress som de inte har. Viola lider av dålig syn och lyssnar väldigt mycket på TV. Framförallt på debatter och samhällsprogram. Ofta slutar debatten med att gå över till internet i en eller annan form. Men hon kan inte följa med. För hon har varken dator
eller kunskap. Så istället så vänder sig Viola och maken till dottern som allt oftare får besöka sina föräldrar med en dator under armen. Viola har faktiskt blivit en proxyanvändare. Jag bad John och Malin fundera på hur det skulle vara att inte ha tillgång till internet för att man inte kan eller för att man inte har råd. Och de punkterna som ni ser på skärmen här, det är helt deras egna ord. Det var precis det de skrev till mig. Att de sociala nätverken spelar stor roll i de ungas liv, det har ju mängder med undersökningar visat. Men när de tänker efter, John och Malin, och funderar över det, då säger de så här, ja, men det är ju en katastrof. Man skulle ju vara helt socialt utstött. Svårt i skolan, det dök upp som nummer två. Det behövdes inte många sekunders betänketid. Ingen av dem läser dagstidningar. De har hela sitt nyhetsflöde via internet. Och sen börjar man fundera på framtiden. Hur hittar vi jobb och bostad? Dagens studenter rör sig ett ganska komplext IKT-landskap. Det finns förväntningar idag från studenter att högskolor och universitet ska erbjuda fungerande och uppdaterade tekniska miljöer, berättar en universitetsbibliotekarie. Jag ser en efterfrågan på större flexibilitet, support för avancerade användare och kvalificerade frågor, säger hon. Men också att fånga upp och använda de användare som inte är så teknikvana. Universitetet har sin tekniska miljö och många studenter har också en dator hemma. Och kanske har de också en bärbar dator. Och alla de här miljöerna ska passa ihop med varandra. Den egna bärbara datorn vill de såklart ha med sig på kurser och föreläsningar. Och det ställer väldigt höga krav på universitetens nät och programvara att klara av det med Mac och PC och alla system som finns. Det används flera olika utskrifts- och kopieringssystem vid universiteten och flera olika nätbaserade lärplattformar. För att inte tala om den enorma strukturen med alla fakulteters och institutioners respektive webbplatser. Och bibliotekarien säger så här. Jag tror att många studenter idag är relativt IKT-vana. Men det finns fortfarande de som behöver extra stöd. Idag är det relativt vanligt med läshandikappade studenter som av olika skäl behöver anpassad kurslitteratur, vanligen i form av talböcker. Med ett problembaserat lärande betyder det också att det blir allt svårare att ha talböcker redo när studenten kommer, för de söker ju sin litteratur själv. Istället måste det finnas tillgång till scanners och talsyntes där studenterna själva kan ordna en talbok med en acceptabel kvalitet. Många också hjälpte av att både se och höra texten parallellt och behöver tillgång till både texten och ljudfilen. Idag kan många studenter själva ladda ner talböcker ifrån tal- och punktskriftsbibliotekets digitala arkiv. Jag ställde en fråga. Ser du digitalt utanförskap i ditt arbete? Till Henrik som är forskare inom informationsteknologi och beräkningsvetenskap. Och Henrik, han beskriver situationen så här. Som disputerad forskare inom informationsteknologi och lärare på universitetet såg jag ofta exempel på problem med digitalt utanförskap. Under mina 6 år vid universitetet tvingades vi lägga allt mer tid på grundläggande datautbildning i början av kurserna. Istället för att gå igenom det egentliga kursinnehållet. Och det här är inte avgränsat till det tekniska området. Eftersom datorer och internet blir en allt viktigare del av all högre utbildning. Till exempel vid uppsatsskrivande, fallstudier och informationsinhämtning. Henrik tillägger att kunskapskraven också gradvis sänktes under hans 6 år. En allt större del av kurstiden gick åt till grundläggande utbildning, vilket förde med sig att man inte hann lika långt och tvingades prioritera bort delar och hann sällan lika djupt i ämnena som tidigare. Jag ställer samma fråga till Kent Wallén som svarade att IT-kompetensen hos studenterna inte alls är så stor som vi ofta tror. Det gör att många, i vart fall i början av sin utbildning, har svårt att hänga med. Och det här får tyvärr till följd att onödigt många hoppar av. Och det gäller i distansstudenterna i första hand. Campusstudenterna har inte mycket högre kompetens. Men där läggs, precis som Henrik har beskrivit, ofta tid på kompletterande grundutbildning i början av kurserna.
Det är ju naturligtvis inte rimligt med hänsyn till kursernas egentliga innehåll, men ofta helt nödvändigt. Och de som läser rent webbaserade utbildningar har inte den möjligheten som campusstudenterna, vilket då är ett viktigt argument för att bygga ut den service som kommunernas lärcentra erbjuder. För där finns det datorer och viss handledning för de som är i behov av det. Att läsa information på webben ställer större krav på läsförmågan, berättar Camilla. Undersökningar visar att man läser i genomsnitt 25% långsammare på skärm. Finns ingen given läsriktning på webben och vi behöver kunna skumläsa för att snabbt orientera oss i texten. Det kräver också att vi har väldigt goda förkunskaper och erfarenheter om hur samhället fungerar och en tillräckligt god läsförmåga så att vi kan läsa och förstå innehållet. Många människor har av olika anledningar lässvårigheter och för många utav dem är det svårt att hantera stora mängder information på webben. Omkring 25% utav Sveriges vuxna befolkning har lässvårigheter. Oftast handlar det om att man är en otränad läsare. Undersökningar visar också att allt fler elever i grundskolan har bristande läsförmåga. Många som har lässvårigheter har svårt att hantera webbinformation. Och det sammanfaller också med grupper i samhället som har låg utbildning och många av dem är dessutom arbetslösa. Finns en risk att de här personerna redan har dåliga förkunskaper om hur samhället fungerar och om sina rättigheter och skyldigheter och får därför väldigt svårt att avgöra vilka kunskapsluckor de har och vilka frågor de borde ställa. Det försvårar deras möjlighet att träda in i informationssamhället och ta del av viktig samhällsinformation. Och det innebär mer konkret att man inte har samma möjlighet att använda samhällstjänsterna. Det är viktigt att det är lätt att navigera och hitta på webbsidorna och att språket är enkelt att förstå. Det spelar ingen roll om man har en dator och faktiskt kan surfa in på en sida om man ändå inte kan hitta informationen där. Eller man kan inte läsa och förstå det man läser. Arbetsgivare som använder dator och skärmläsning som informationskälla för arbetets utförande riskerar produktionsbortfall, dålig kvalitet om man inte jobbar mycket med texterna och gränssnitten för att folk förstår helt enkelt inte vad det är de ska göra. Bankerna tappar sina kunder och transaktionerna avbryts när webbsidan blir för komplicerad. Myndigheter och kommuner som upphör med tryckt material får idag ta emot många frågor per telefon från människor som inte förstår den webbaserade informationen. Och PPM, många undviker det orangea kuvertet för att de inte förstår hur man väljer fonderna via webben. Den enskilda individen gör en ekonomisk förlust i och med att man inte kan förvalta sina fondandelar själva och i slutändan får en lägre pension. I industrialismens barndom var uppdraget kunskap och bildning. Men vad är uppdraget idag när vi står på tröskeln till informations- och kunskapssamhället? Christer Bergqvists svar är att öka den digitala delaktigheten. Att inte vara digitalt delaktig idag är som att inte vara läskunnig under tidigare epoker. Christer Bergström skriver, här ligger folkbildningens nya uppdrag och här tror jag även bibliotekens nya uppdrag ligger. För det finns redan med i bibliotekslagen och i UNESCOs folkbiblioteksmanifest. Ordförande Annika Nilsson sammanfattar folkbildningens roll. Folkbildningen ska ge människor redskap att påverka sina liv. Studieförbunden vet hur man väcker nyfikenhet genom folks egna intressen. Släktforskare lär sig att lägga upp släktträd på internet. Och på cirkeln i konsthistoria kan man via internet gå på en guidad tur på museer runt om i Europa. Och språkintresserade lär sig språk via webbaserade program. På ABF i Malmö samarbetade man med kommunen för att erbjuda datacirklar till bostadslösa. Och erfarenheterna därifrån visade att de bostadslösa som hade gått cirkeln var också de bästa att värva nya deltagare. Och många av dem fick en bättre social situation. De har kunnat etablera kontakt med fastighetsägare och socialhandläggare. Det är ett av många sätt att förändra sitt liv med hjälp av digital kunskap. Jutta Heiders forskning visar hur
internet och framförallt sociala medier får en ökad betydelse när det gäller att uttrycka åsikter som påtryckningsmedel och som ett sätt att motivera sig själv och som ett sätt att träffa andra likasinnade. Genom grupper, bloggar etc. är det lätt att göra sin röst hörd. Och genom sina gilla och statusuppdateringar kan tydliga åsikter och värderingar spridas. Samtidigt som man skapar och synliggör sin egen identitet. De sociala medierna gör att alla sorters åsikter sprids lika lätt. Juttas forskning belyser sociala medier som en väg att sprida kunskap, information och tankar om en hållbar utveckling och miljöfrågor. En framväxt av en nätbaserad subaktivism där deltagarna kontinuerligt redovisar sina tankar genom statusuppdateringar, tweets, bloggposter och gilla-markeringar. Det är ofta väldigt vardagliga handlingar och vanligtvis relaterade till konsumtion, kroppsvård, mat, barnprodukter, tv-program etc. Det blir en del av en livsstil där åsikter och skapandet av identitet och nätbeteende vävs ihop. Och det blir allt svårare att dela upp tillvaron i arbete och privatliv. Gränserna suddas ut och vi blir nätmedborgare som arbetar och lever genom nätet. Där vi finner vår livskamrat, nya vänner och får utlopp för känslor och åsikter. Arbete är inte längre vad det en gång var. Eller... mycket av det traditionella arbetet finns kvar, men samtidigt så utmanas arbetslivet och är i förändring på så många sätt att det nästan ibland finns ett motstånd att ens titta på frågorna. Nya yrken och yrkesgrupper inlämmas i den digitala världen och behöver utbildning och omställning till den nya arbetssituationen. Erik, vår bilmekaniker, är ett exempel. Ventilationstekniker och arbetsterapeuter är andra exempel på yrkesgrupper som har fått ändrade arbetsuppgifter. Stefan Larsson, forskare på rättssociologiska enheten och arbetsmiljöhögskolan vid Lunds universitet, lyfter fram att arbete ofta är geografiskt platsbundet traditionellt sett. Och med en tydlig uppdelning mellan vad som är privat och vad som är arbetstid. Och båda de aspekterna bryts upp på ett påfallande tydligt sätt i en digital arbetssituation. Ofta tenderar en anställd att bli någon typ av marknadsföringssymbol för sin arbetsgivare. Och det blir väldigt svårt för arbetstagaren att skilja på att göra ett privat uttalande och att göra ett uttalande på sin arbetsgivares vägnar. Stefan Larsson menar att vi måste vara väldigt observanta på de här nya förutsättningarna. Speciellt om vi ska kunna se vilka det är som förlorar på det här. Finns det därmed nya arbetsmiljöproblem? Och vad egentligen är arbetsmiljö i en allt mer digitaliserad kontext? Samtidigt finns en tilltagande och mycket intressant möjlighet till ett mer kollaborativt producerande och arbetande. Man kan skriva i samma dokument, man kan koda i samma kod, man kan bygga i samma digitala strukturer samtidigt och i realtid inspireras av varandras arbete på ett sätt som aldrig tidigare har skett då man arbetade seriellt. Och i så fall blir det ett fokus på att ha kompetenser som är finnande snarare än producerande. Det vill säga att man tillåter sig att bli en duktig improvisatör med kunskap om exakt var informationen finns snarare än att själv besitta kunskapen, menar Stefan Larsson. Europeiska ekonomiska och sociala kommitténs yttrande lyfter fram arbetsmarknadsfrågorna och skriver: tanken bakom e-integrering för alla är att höja sysselsättningsnivån och öka tillväxten. Tekniken är inte stabil eller linjär och arbetslivet behöver en ständig kompetensutveckling för att personalen ska fortsätta att vara en värdefull tillgång. De demografiska förutsättningarna och den ökade arbetslösheten främjar inte kompetensutvecklingen, varken från löntagarna eller från arbetsgivarnas perspektiv. Det blir allt viktigare att de anställda i företagen utbildas i e-kompetens så de kan fortsätta att arbeta under en längre tid och för att utveckla företagens produktivitet. Om arbetskraftsinvandringen kommer att öka i framtiden, då blir det en allt viktigare fråga att digital kompetens säkras upp redan vid ankomsten till Sverige. Och klyftan mellan behöriga och obehöriga växer.
Att bekämpa utanförskap är en förutsättning för forskning och kvalifikationer för att skapa en arbetsmarknad för alla. Företagen bör ha möjlighet att utvecklas digitalt och se till att både utvecklare och konstruktörer blir intresserade av en digital produkt ämnad för alla. Begreppet design for all bör även omfatta e-tillgänglighet och ge funktionshindrade möjlighet att enkelt använda både teknik och tjänster på nätet. Den 13 juli i år kom då det här förberedande yttrandet ifrån Europeiska ekonomiska sociala kommittén, och den har titeln då främjande av digital kompetens, digitala färdigheter och digital integration. Och i yttrandet så definieras digital delaktighet i 4 punkter. Att vara online, det vill säga att ha uppkopplingen. Att kunna hantera tekniken. Att känna sig bekväm med tekniken. Att ha utbildning och digitala kunskaper om hur man använder Mac och Windows och internet och mobiltelefon och allt vad det nu är man har. Och att tillgodogöra sig informationen och kritiskt granska innehållet i alla typer av media vid utövandet av ett aktivt medborgarskap. Alltså känna sig delaktig i samhället. För att uppnå digital kompetens är utbildning, utbyte av kunskaper och erfarenheter av stor betydelse för personer i alla åldrar och i varje livssituation. Framtidens inkludering bör inledas i förskolan. Europeiska ekonomiska sociala kommittén skriver också i sitt yttrande att ojämlikheterna i tillgången till informations- och kommunikationsteknik är en förlängning utav de ekonomiska och sociala ojämlikheterna. Tillgången till infrastrukturen och till verktygen bör betraktas som en grundläggande rättighet. Under 2010 var 30% utav hushållen i EU ännu inte anslutna till internet. För att den digitala tekniken ska vara inkluderande behöver internet berikas med kultur. Kulturen är det som européerna i störst utsträckning anser sig dela. Digitalisering av kulturella artefakter skulle göra det lättare för personer att ta del av de europeiska samlingarna. EU bör främja en mångfald av kulturella uttryck inom samtliga initiativ som är knutna till den europeiska digitala agendan. IKT kan underlätta för funktionshindrade personer att delta i samhället på lika villkor. Den roll som tjänster av allmänt intresse spelar i den digitala kulturen blir tydlig när det gäller funktionshindrade personer. Stöd för varje slags funktionshinder kan leda till en bättre social integration. Och en strategi inriktad på design for all, där man så långt som möjligt tar hänsyn till behoven hos alla användarkategorier, är att föredra framför specialutformningar som endast riktar sig till funktionshindrade. Europeiska ekonomiska och sociala kommittén sammanfattar sitt yttrande. Politiken för att främja den digitala utvecklingen på nationell och lokal nivå bör från början vara inkluderande och icke-diskriminerande. Tack. Tack Elisabeth. Finns det några direkta frågor till Elisabeth? Medan ni funderar så skulle jag vilja bara kommentera det du inledde med i första delen av ditt anförande, där du gjorde delaktigheten väldigt komplex. Alltså detta med det många aspekter på delaktighet som inte bara har med gränssnitt att göra, utan som har med mycket annat att göra, om ens förhållningssätt till samhället, till arbetsprocesser, till, men också att du pekar på att det här är spritt. Där på universitetet så får man ägna sig åt det här och man får göra det på många olika arenor i samhället. Och det är ju samtidigt en, det finns en lite pessimistisk touch där. Att är det så att vi orkar med det här? Går det för fort? Är det för, jag vet inte om jag skulle säga att det var en pessimistisk touch. Jag skulle bara säga, jag tänker ju som att när vi pratar om delaktigheten så har vi varit väldigt fokuserade på att se delaktigheten på ett sätt.
Och när jag gör den här liksom som ett klot så tänker jag mig så här att ja, men vi vrider på den här. Ja. Och beroende på hur vi vrider så kommer det upp olika saker. Där kommer Erik upp som bilmäcken då. Hade han fått utbildning av sin arbetsgivare så hade han fortsatt att serva bilar fram till sin pensionsdag. Mm. Och så vrider vi lite till och så kommer Malin och John upp och så funderar man kring de frågorna. Och det är så jag tänker. Jag ser inte det som något pessimistiskt utan jag ser ju som att det här är ju en otroligt komplex. Ja men alltså det är ju ett levande system och gör man någonting i ena ändan så händer någonting i den andra ändan. Jag gjorde studier på bilmäckar för kanske något 20 år sedan och då visade det sig att teknikens förändringstakt innebar att de egentligen behövde lägga mer än halva sin arbetstid för att hålla sig ajour med de tekniska förändringarna i sitt jobb. Och det är klart att det är inte en produktiv teknik och där får man väl hoppas att det också ändrar sig. Det blir mer automatiserat och gränssnitten blir mer som de i taxi. Mm. Jo, men jag menar han satt ju i en totalt digital miljö egentligen. Förutom då att han körde ju fortfarande bilen manuellt. Men han upplevde inte att han var digital, för det där var ju bara liksom, det var ju färdigt att servera. Han behövde bara trycka på de här knapparna för att få upp nästa körning och trycka knappen okej för min betalning. Han kände sig inte ett dugg digital i den miljön, men den var ju påtagligt digital. Mycket intressanta aspekter på samhället och måste uppmärksammas i väldigt hög grad i alla våra arbeten och våra arbetsuppgifter och vårt sätt att förhålla oss till tekniken. Och det är intressant att EU faktiskt går fram så starkt. Jag tycker det är ett otroligt yttrande. Alltså att de är ju verkligen solklara på att de ser att det är ett stort ansvar både från samhällets sida men också ett jättelikt ansvar från arbetsgivarnas sida. Därför att de säger ju att varken arbetstagaren eller de som företagare kommer att tjäna på att inte ta tag i den här frågan. Mm. För vill man behålla sina anställda fram till pensioneringen då får man faktiskt satsa på dem lite grann med utbildning. Och det betyder ju att då kan de vara produktiva och med den här demografiska situationen som vi har med alla som blir äldre och hur ska vi klara pensionerna i framtiden så kanske det betyder att vi ska jobba högre upp i åldrarna och då måste vi ju liksom köra på med mer utbildning och då måste den se annorlunda ut för då kommer vi till åldrandets processer och de kognitiva förändringar som sker när man blir äldre. Mer kampanj. Ja. Vi ringde ju runt till ett 20-tal arbetsgivare och frågade utifrån annonser i tidningen där de sökte arbetskraft om det gick att få jobb om man inte var digitalt delaktig. Mm. Och först så förstod man inte riktigt frågan, för det var ju så självklart. Mm. Men sen så svarade alla nej förutom Svenska kyrkan. Mm. Men det är ju så, som Larsson här säger, alltså att de här frågorna de är ju så otroligt stora som man orkar nästan inte ens titta på det. Som han upplever som forskare så har ju han svårt att komma in som forskare ens och liksom öppna det som ett forskningsfält därför att det är så gigantiska problem med det här så att de vet inte hur de ska hantera det. Mm. Mm. Ja. Elisabeth, stort tack. Nu har vi en kanske fråga då. Jag tror att vi kommer att få höra talas om IT-stress i framtiden. Det tror jag också. Och jag känner mig lite stressad här själv nu när jag inte vet själv vad IKT-miljö är för någonting. Information och kommunikation och teknik. Så då låser stressen lite grann. Tack så mycket. Ja. Elisabeth, stort tack. Det har kommit till tack. Dags stämde. Tack så mycket.